waldner poäng ut. En vunnen boll. Vunnen boll, ja, det är väl kanske att jag först har bra service och sen kanske en ganska överskörd boll nästa, en looping då nästa. Mm. Sen kanske kan avgöra på nästa då. Mm. Att jag får bra läge på det. Du får försöka se in. Ja. Där kom det. Så mycket enkelt ut. Ja, det är ganska enkelt också. Bara man tittar på bollen så. Det pratas om att det är världens bästa forehand. Ja. Ja. Vad är det som är speciellt med den? Ja, vi har ganska bra variation i forehand. Då. Kan spela både hårt och löst med forehand. Den här tekniken, är det en som du har fått från födseln eller hur mycket träning är det? Jag vet inte, jag tror jag lärde mig mycket när jag var i Kina första gången. Det var väl mer än 10 år sedan då. Ja, hur lär vi oss? Hur ni lär er? Ja, få en bra lärare. Nej, men det är ju viktigt att titta på bollen och så vara följsam i rörelsen. Det viktigaste är att titta på bollen och att man har kroppen med sig och även handleden är med. Det är väl det enklaste som man kan utlära. Det ser ganska enkelt ut och det gör man bara det så enkelt som möjligt också, så är det mycket lättare. Man ska inte krångla till det för mycket på. We'll be right back.
Ja, grubba, saive, appelgren.